är det två flickor som är 15 och 16 år gamla. Den 15-åriga flickan, hon har varit sjuk nu i mer än 3 år. Och när hon kom hit i oktober 2014, då var hon i så dåligt tillstånd att hon lades in på Falu lasarett direkt. Det hade hänt saker i hennes hemland som hade gjort att hon hade hamnat i det här uppgivenhetssyndromet. Men i hemlandet kände man inte till vad tillståndet var. Och det hade inneburit att hon var i mycket dåligt skick när hon kom. Hon hade gått ner 10 kilo i vikt och var alldeles intorkad. Sedan dess har flickan legat här. Hon har en sond som håller henne vid liv. Och hon har mått kroppsligen, kan vi säga, bra och växt och utvecklats under den här tiden. Men det är ju hennes ungdom. Hon var 12 år när det här började. Nu är hon 15 år. Hennes syster, som nu har legat i det här tillståndet i 1 års tid. Henne träffade jag redan när familjen kom. Då var hon vaken. Och det är hon som har berättat för mig om vad som har hänt i hemlandet. För den här flickan kunde svenska redan då. För 1 år sedan, lite drygt 1 år sedan, då fick man det sista beskedet, trodde den här flickan, ifrån Migrationsverket. Och det var hon som öppnade och läste brevet där det stod att detta beslut kan inte överklagas. Och då orkade inte flickebarnet längre, utan på ett par dagar så gick hon in i samma tillstånd. Och hon är inte heller vaken, och hon är likaledes helt slapp och lealös i hela sin kropp. Och man får ingen blickkontakt när man tittar in i dessa ögon. De här flickorna, de ligger som Snövit. Och jag tror inte att de lider som tillståndet är nu.